Hej, hej. Människor klättrade upp i palmträd för att försöka undkomma alla de vattenmassorna som var där. Och även elefanter sprang upp på högre höjden när de kände hur det skakade i marken för att då så att säga undkomma tsunamin. Det är många av oss som säkert kommer ihåg det jordskalv som skedde 2004 i den Indiska oceanen. Detta gjorde ju att dödsvågor började skölja in på många kuster i Asien och ödelagde i stort sett allting som kom i deras väg. Och det är just det som dagens program kommer att handla om. Vi kommer att prata om tsunamis och egentligen hur de uppstår. Men innan vi gör det här så skulle jag också vilja säga det att ifall du är ny på vår kanal och gillar det du ser här och du inte följer oss, ja då ska du naturligtvis göra det ju. Och det gör du genom att trycka på den lilla prenumerationsknappen här nere. Men nu sätter vi igång. Till att börja med ska vi reda ut vad tsunamis är. Och tsunami är egentligen japanska och betyder hamnvåg. Men egentligen är det ju en havsvåg som så att säga skapas när det är kraftiga rubbningar på havsbotten, som till exempel jordskalv. Och tsunamis har en väldigt hög utbredningshastighet. På djupt vatten så på 7000 meter. Där kan den ha en hastighet som går upp till hela 950 km i timmen. Och den har också en lång våglängd, ungefär 200 km kan den vara. Men sen när den kommer in mot kusten, ja då ändrar dens karaktär lite och man kan säga det att dess våghöjd blir större. För att till havs, då är dess våghöjd väldigt, väldigt liten. Det är inte mycket mer än en krusning på vattnet. Medans våglängden och hastigheten minskar när den kommer in mot kusten. Så som jag precis sa så ändrar den alltså lite karaktär när den kommer närmare kusten. Det är så att det uppstår istället vågtåg, alltså flera vågor som kommer efter varandra. Och man får en stor vägg av vatten skulle man kunna säga som ställer sig upp. Och det är just för att om ni tänker att det blir grundare i vattnet så tar de här vattenmassorna och den här stora energin och ställer sig istället på höjden. Och det kan då dundra in mot kusterna med ungefär 30-40 km i timmen. Och de här stora vattenväggarna kan gå upp emot 30 meter. Hur uppstår då egentligen tsunamis? Som jag precis sa så måste det ske en stor rubbning av havsbotten. Det kan till exempel vara ett jordskalv. Och det som händer är alltså att de stora vattenmassorna sätts i svängning skulle man kunna säga. Så det är inte alls som en vind som bara så att säga rör vattenytan. Utan detta är alltså hela stora vattenmassor. Och andra saker som också kan orsaka detta är ett meteorit, nedslag. Och även att en bergvägg helt enkelt går av och åker ner i vattnet. Och på så sätt uppstår de här vågorna. Man kan säga att det finns tre stycken grupper av tsunamis. Lokala, regionala och sen teletsunamis. De lokala, de har en, vad ska jag säga, förstörelseradie på ungefär 100 km. Och de åstadkoms oftast av jord- eller bergsskred eller iskavning. Och de är relativt vanliga i vissa områden som är ganska så utsatta. Sen, den andra gruppen vi har, ja, det är våra regionala tsunamis. Och de är lite större. De har en radie på ungefär 1000 km. Så i den bassäng där de utlöses, det drabbar liksom hela den bassängen, så de är betydligt större. Men sen så har vi teletsunamis. Och de här, ja, de är betydligt större. De kan också sträcka sig över till andra bassänger och oceaner. Och dessutom kan det vara så att det sker flera gånger. Men de är ganska så ovanliga. Då kanske du ställer dig frågan, vad har jag som störst risk att uppleva just en tsunami? Jo, det är faktiskt så att det finns kuster längs The Ring of Fire. Där det är större sannolikhet att du ska få uppleva såna här tsunami. Så det är just för att där är det, vad ska man säga, en hög aktivitet när det kommer till jordskalv. Och det är norra Stilla havet. Vilken är då den största tsunami som jag upplevt? Ja, det är faktiskt inte den som ägde rum 2004. Utan den här ägde rum istället i juli 1958. Och det var Lituaya Bay i Alaska. Och det här, eller den här tsunamin, den orsakades av ett stenras. Och det var alltså träd då som föll från det här berget hela 500 meter och ner i havet. Sådär, har ni alltså lite mer information om tsunamis och jag hoppas att ni fortfarande nu känner att ni kan ligga på sandstranden och bara njuta av sommaren och att ni inte är oroliga för någon tsunamis plötsligt ska komma. Hoppas också att ni tyckte om dagens video. Ge en tummen upp, ge kommentarer om ni känner för det. Och är det så att du är ny, som jag sa i början av videon, då har du prenumerationsknappen där nere. För du vill ju säkerställa att du inte missar våra andra kommande intressanta videos. Ha det så bra tills vi ses nästa gång. Hej då!